Jag heter Mikael Hofström och är regissör. Det här är en journalistisk thriller och ett karaktärsdrivet drama som bygger på Hannes Råstams bok. Hannes Råstam var journalist, så att det är journalisten som hjälte och ett stycke svensk nutidshistoria. Och det som drog mig till den här berättelsen är att det är en så spännande och intensiv berättelse på väldigt många olika plan. Det är en journalistisk thriller, det är en kriminalgåta, det är ett rättshaveri, det är ett mänskligt drama och det är sökandet efter sanningen. Den har alla ingredienser som en riktigt bra, spännande thriller ska ha. Jag tror alltid den här typen av berättelser har dragit en publik och människor. Alla vi är intresserade och dragna till den här typen av berättelser, mysterier och så vidare. Nu är det här vi har gjort ingen dramadokumentär eller dokumentär på något sätt, utan en spelfilm med några av Skandinaviens absolut bästa skådespelare. Det är också ett mänskligt drama kring Hannes privata situation och hans relation till omgivningen och inte minst till Thomas Quick Sture Bergwall, som han nu också heter. Så att det är en mångfacetterad berättelse som går helt utanför dokumentärens lagar och förordningar, så att säga. Väldigt många människor tror sig veta väldigt mycket om vad som hände och hur det ligger till och vad efterspelet var och hur det ligger till nu. När man pratar med människor av alla möjliga kategorier så visar det sig att folk är osäkra på vad som egentligen hände. Var han skyldig? Var han lite skyldig? Sitter han fortfarande inne? Kom han ut? Och så vidare och så vidare. Det finns väldigt många luckor. Den här filmen besvarar väldigt mycket av de frågor som folk kan ha kring det här och med thrillerns hjälp berättar en historia med stark utgångspunkt från de här verkliga händelserna. Jag tror, precis på samma sätt som vi är intresserade av filmer om polisarbete eller detektivarbete, alltså folk som har som jobb att leta efter, gräva fram sanningen, det äventyret vill vi gärna vara med på. Filmen Quick har premiär över hela landet den 20 september.